Tjena, tjena allihopa, det är Noxat och Dreams här som vanligt. Och vi tänkte spela lite Speed Beast. Ja, välkomna ska ni vara. Och det är då Unleashed, eller? Ja, jag tror det hette Unleashed, va? Ja, modpacket, något sånt. Ja, nu heter det Unleashed i alla fall. Ja, vi döpte det till det nu i vilket fall som helst. Så ni får... Ja, det spelar ingen roll, vi har döpt det till Unleashed nu. Så vi skiter i vilket. Ja. Nej. Nej, men folk hade sagt att vi ska spela Speed Beast. Och så titta på den fina solen där uppe. Tryck på kontroll också. Kontroll? Zoomar vi på han också. Fancy! Nej, men vet ni vad, grabbar och flickor och övriga människor? Vi ska spela Speed Beast här, och ni undrar säkert vilket texture-pack detta är, och det vet du också, vad heter det? Ja, det är Soartex 1.5.2 för Speed Beast! Exakt, vad han snackar. Och som ni säkert har märkt så är det ett tempeler. Och vi spanar där borta. Ja, där precis. Borta spanar vi. Vi genererar världen, precis. Oh, där borta är en village. Oj. Jag hoppas inte det ska lägga någonting här i början. Nu när vi nygenererat detta. Ja. Så ni som vet, nu är det liksom Dreams 2.0 inne i det shit. Så nu har vi en riktigt bra serverdator. Och, Ja, allt... Top notch. Ja. Jag märkte att de har village där borta. Ja, jag ser det här från. Det är väldigt lång render distance. Som ni inte märker det, så har vi högre kvalitet på inspelningen. Jag har alltid spelat in med lite en skärm och så normal. Nu kör vi far här. Nu ser vi långt bort i det blå. Men hur ska vi börja nu då? Ja, jag tänkte att innan vi... Jag är sugen på att kolla det templet, men alltså, vi måste... Ju, alltså du vet, de har ju TNT där inne, va? Och de sprängs. Va? Såna här TNT-block. De sprängs. Ja, men vi måste ha pickaxe först innan vi kan gå in. Exakt, för hoppar vi rätt ner så sprängs det. Gör det? Det kan jag göra. Gör det? Alltså, va? De har en sån här grej, va? Så det bara boom, säger det. Nej, inte för att vara så, men jag har hört att det finns en pressure plate där inne. Va? Ja, alltså jag lovar. Jag en det. Pressure plate? Ja, så är det pressureplate. Ja, pressureplate. Ja, det vet jag vad det är för något. Med pressure plate, vad är det? Jag tror det är så här vanilla grejer. Nej, jag vet inte vad vanilla, det är. Vanilla, är det vanliga Minecraft? Nej, vanilla, det är så här. Om du går till konditoriet och frågar om en Minecraft vanilla server, så kommer du få en server som heter Minecraft vanilla. Mm. Det är typ top notch servrar är det. Ja, alltså. Alltså de här riktiga top notch. Nej, no, alltså det är det bästa som finns, vet du. Notch of the top. Notch of the top. If you know what I mean, the top in the notch. Notch the top. Top in the notch. Jag fick den bilden i huvudet. Den blev något helt annat kanske. Oj. Top in the notch, nej. Oh nej, don't think nej. About that, dude. Ja, men gjorde vad fan? Jag gjorde ju precis en. Vad är för något? Alltså, vad gjorde du? En sån här vorkarbanche. Ja, nej, jag tänkte bara ta lite, som jag kallar det, grundläggande stenbitar. Så att man får en furnas och eventuellt en liten stenpick. Oh, du, kolla min rygg. Har du en rygg? Kolla vad fräckt. Kolla vad fräckt. Kolla vad asen. Så har det ändå ett brunt där nere. Vad sa du? Va? Va? Jag sa kolla med rygg. Såg du inte med rygg? Nej. Ja, men, kolla. En pickaxe. Man har riktigt rundgången på den. Då är det äcka genom allting. Lite dro genom alla högtalare, genom datorer. Och... talare. Har du pickaxe? Har du en... Ja, det hade du. Jo, jag har en pickaxe. I'm men so sorry. Tack så fan. Ja, du fick en till. Du har inte lite... Men, hallå, jag ser att du har en till. Va? Jag ser att du har en till pickaxe. Du har två pickaxe, eller? Nej. Nej? Jag har en, det jag är helt... Alltså så, men jag kan fixa en till, eller vadå? Nej, jag fixar en just nu. Ja, nice. Men... jag är så jävla sugen på att gå ner dit, så... När vi chillar, vad ska du? Jag ska spela färdig Speed Beast innan du har huggt ett trä in. Du ska inte mata bästen, väl? Nej. För det är inte bra.
Du hade missat ett järn här förresten. Ja, men jag höll ju på. Jag höll ju på. Ja, det var ju det jag tänkte komma till sen. Jag tänkte ta den. Men, ja. Jag gör en yxa. Gud vad fint jag gör det här. Alltså denna är så... Nej, vad det här är fult minat. Men det gör ingenting. För det är bara ett temporärt ställe. Det är ju toppnorts på topp. Vi har aldrig vatten. Vi har aldrig vatten nere. Jag vet inte vad du snackar om. Kan vi gå ner? Oj. Nej, vi kan inte gå ner där. Det är ingenting jag känner till. Så. Men nu har vi lite såna stengrejer här. Hey, du, kan jag få lite kobbel förresten? Absolut, absolut, absolut. Tack. Varsågod. Jag ska göra en... Oh, jävlar. Alltså du bara... Wow. Alltså... Second power. Vad var det? Det ligger ett svärd där förresten. Stone rod. Så här har du ett svärd. Vilket svärd? Ja, furnace. Furnace. Ska vi gå ner där nere i templet? Ja. Ja, de har ju väntat hela säsongen på att vi ska gå ner dit. Ja. Det är mäkta imponerande. Vi har kol. Vi har kol. Kom. Här. Du vet hur viktigt kol är. Kol, kolla. Men jag är inte så lång. Okej, det sista blocket får kol. Oh, back up. Kol. Kol. Ja, så. För ni sa att det är backup där, då kanske ni bara... Oh, du är på en seriös server. Mm. Nej, det... Det här är en privat server som drivs utav oss. Hur mycket RAM har servern? Jag gav den 8 eller 10, jag vet inte. Ja, 8 eller 10 gig RAM. Den har en egen i7a. Och... Den är helt annan. i7a. Ja, den har en i7-processor i sig. Den har en i7a med sig. Ja, i paketet. Vad fult, eller? Alltså, den här ingången var ju sexy. Ja. Men nu blir det sexigare. Ja, men tjena! Där gick du, ja. Vi hugger oss nere. Nej, vänta. Du, så kan du inte göra. Kan du? Ja, du kan. Vänta, don't take om något från chesten. Jag ska visa alla titta vad vi har för någonting här. Nej, jag ska bara kolla vad som är. Här har vi kopp... Eller nej, det var brons. Sorry. Nej, vi hade ingenting där, va? Nej, ta ingenting av de andra. Här hade vi iron stuff. Nej. Iron, gull och lite sånt. Oh, klar, det är bra. Forskem, vad det? Ja, men sånt är jättebra. Det är till de här OP Craft, du vet. Så? OP Craft. Ja, vi kallar det för OP Craft. För att där kan man ju få sharpness 10 svärd. Ingen yxa, nej. Men vi tar med oss kisten lätt. Ja, just det. Ja, men jag yxa. Jag tar dem. Ja, du tog bort pressure platen. Ja, gjorde nej, det. Så vi TNT. Du kan också. Ta TNT, det kan ni. Yeah, TNT. Det ska vi använda till... Nej! What? What? Oh! Nej! awesome. Okay. Är det diamant? Vänta. Är det diamanter? Nej. Nej, det är det inte. Sorry guys, jag såg inte vad det var. Men det är väldigt mörkt här, ser ni. Åh, jäklar, kollar du på dem så blir det jättekonstigt. Du, jag fixar torch nu här. Ja, bra. Gör det. Langa hit ett par också. Ja, har du några par. Vi har inte så mycket sånt, men... Fan, det är ju awesome hitta grotta, för det är ju... Oj, kolla vad snygg fackla. Det är fin, det är fin. Åh, ta kontroller. Åh, vad sexigt. Kontroll? Jaha. Det var vad är kontroll? Nej, jag fick fan leta på tangentbordet. Var är den nu, liksom? Ja, den var där, okej. Ja, vi återkommer i slutet av säsongen här. Ja, jag ska byta den här kontrollknappen. Ja. Den sitter någonstans. Nu tar vi alla ores. Eller kanske inte alla. Jo, oh, men det är ju starten. Behöver vara mycket tinn och sånt piss. Det är ju svårt att hitta. Ja. Och akta den spindel. Spider-Man. Vi har svar. Åh, vad snygg spindel. Ja, han var jättefin. Vad snygg spindel. Jag gift dig med mig. Bara, what the fuck. Nej, men... Ja, det är inte tacka nej till den spindeln. Ja, förlåt att jag dödade din broder, men nu dör du också, vet du. Nej, dödade du men, den men, andra. Jaha, du går tack för kolet. Åh, du fick XP'n också, den fula jäveln. Ja, du kastar kol i nyllet på mig. Ja. Får jag inte göra det? Vad är det för någonting det där? Nej, det ser är ut på glowstone, vänta. Nej, det där är en copper ore bus, eller fan är det inte. Vad ska man ha det? Ja, det var något sånt. Nej, man kan få
Man får gratis koppar från dem. Lite allmän fakta om this säda. Det är då hard, va? Ja, vi kör hard. Så vi dör om vi inte har mat. Helt enkelt. Ja. Ja, just det. För det är ju. Men kommer du hit? För här är väldigt mycket. Ja, du kanske har mycket där borta också. Ja, jag har jättemycket här. Ja. Jag hittar. Oh! Wow. Akta creepers och sånt. Ja, just det. Det finns ju creepers här. Ja. Nu gör jag något väldigt farligt. Så. Så då är farliga. Ja, jag fick facklor då. Ja, jag gav dig nog 12 stycken, tror jag. Ja. Spring inte för mycket. Inte? Nej. Vi har ingen mat. Ja, det är lite mökt här, men så. Nej, jag har ingen mat riktigt. Vad är det här för någonting? Det här är raw rubber. Rå rubbe. Ja, det är sådana vissa farmar som hade jag tänkt. Guys, I found some cool stuff over here. Vad heter du? En mineshaft. Men. Jag kommer ihåg vår hardcore-serie, vi bara oh shit, en mine. Den ska vi inte gå i. Ja, hardcore, ja. Ja, men man var ju lite sugen samtidigt, men nej, man får inte. Ja, fast man var ändå jävligt rädd att dö. Ja. För då hade man fuckat upp det för alla andra. Ja, ni som inte kommer ihåg hardcore-serien, så var det en serie på Dreams 1.0 helt enkelt, som sändes fast i slutet utav den där. Ja, det var väl den sista serien. Va? Ja, den sista serien som sändes på Dreams 1.0. Ja, oh! Var det aj, du eller jag? Aj, det var du. Aj, aj. Det small till där. Jag tror vi ska fixa lite mat nu när vi kör hard. Men nu vet vi vad det är. Jag tror inte jag ska ta allting. Alltså, den är ju enorm, den här. Nej, men vi kan återkomma till den här. Det kan vi. Jo, precis. Jag tänkte att vi kommer ihåg att den är ungefär här. Kan vi bara sticka ner hit och mina? Ja, precis. Det är ju lite småbyggande när man minar ibland, som ni ser i ljus. Så det blir lite. Om vi belyser så är det inga byggarna. Du behöver inte ta koppar och tin. Det räcker med att du tar typ kol och. Men koppar och tin är ju viktigt. Ja, men vi ska ändå komma tillbaks. Jag menar, sen när vi har ett hus och har chest, då kan vi börja ta lite andra ores. Tänkte så vi kommer igång lite. Men nu ska jag försöka ta mig tillbaka på något sätt. Ja, jag är där. Du är tillbaka. Ja, och jag ser dig. Kolla uppåt. Ja. Är du dit eller är det ditåt? Är det hitåt? Hej, hej, Dreams! Hej där, hey, Noxa. Är det som är han Noxa, ett killen? Nej, nej. Det, inte? Nej. Oj, så. Men vad har vi den här tillbakavägen? Vart är tillbakavägen, ja? Ja, exakt. Var det inte här? Ah, typ? Men här är det ju. Nej. Jo, men templet är ju här. Vi följer ju ner från i mitten av templet. Ja, men... Ah! Jag fixar det här, inga problem. Hittar vi väg? Men va? Vart följer vi? Vad är det här? Vart följer vi? Jag fixar det här. Tintin, för fan. Wow, Tintin. Okej, okay, vi hittar det. Ah, där är ju hålet. Oj. Alltså, du slåss mycket. Ja, jag är gangster. Så, jag bygger mig för. Vänta, jag har nog sten du kanske kan bygga med. Åh, jäklar, jag är inte. Oh, shit. Creeper. Nice, du öppnade upp där. Zombie. Jag bara, det var ju stängt där. Men nu öppnade du upp. Nu ordnar du upp sig. Nej. Spring, Olof. Tja. Tja, vi murar igen där. Ja, och så belyser vi här. Ja, det låter som en bra idé. Så. Kan ta lite såna block här. Ja, det kan vi. Så kan vi faktiskt göra så här också. Så vi inte faller ner. Ja, precis. Det låter, kan låta vettigt. Ja, nu har du inga block kvar. Nej. Så, oj. Där stack han. Oh, där kommer en sån zombie-kille. Ja, jag märkte det. Så jag tänkte att jag täpper igen här. Men jag tyckte så några få skallar någonstans. Åh, oh, jävlar vad snyggt. Himlen, ja, är det. Ja, jag såg det. Jag såg det innan vi började spela. Det är riktigt läckert. Åh, kolla längst bort där. Norrsken typ. Ja, ja.
Detta är sådana fåskallar som man kan göra som säng. Vi kan ha det som temporärt ställe att bo här inne. Ja, det var det jag också tänkte. Det är därför jag fyller igen. Men så, vi glömde workbenchen där ute. Där uppe? Där ute. Ja, men jag tror jag tror det. Jag är väldigt handslös. Ja, jag också tror. Men ja, men de här buskarna, vad gör man med dem? Hej, hej. Du tar skada. Du bara sprang hit bakom och bara, det är farligt. Det var rätt. Hej, har du rotten flesh eller? Oj, spindel. Någonstans. Ja, men det är blockar för och allt. Men typ, jag kollar vad jag har för någonting. Ja, jag har rotten flesh, men jag tror jag behöver det själv. Oj. Aj, ja. Jag är jättenära döden. Nej, jag hade rotten flesh. Aha, jag healas inte för han. Ja, det var den typ. Så nu är jag full unge. Härligt. Du har inte en över? Nej. Men kan man äta dem? Nej, kan man äta. Vi testar, kan man äta den stenen här? Oj. Kan man äta stenen? Men hade inte du en furnace? Jo. Slänga ut den. Bam! Ja, men. Ja, men du ska slänga ut den. Och vad snygg textur den hade. Ja. Eller? För ni som vet så är det ju ett texturpaket detta. Detta är inget resursepack. Detta är inget resursepack. Nej, det är ju inte det. Nej, det är det inte. Ni ser så många fina maskiner. Det finns här. På sidan. Det är saker man kan. Har vi flans i detta? Just det var det. Vi. Ja, visst har vi flans. Ni ser här, gott folk. Flans finns egentligen inte i Unleashed vanliga. Vad vi har lagt in detta. Ja, vi har lagt in några extra mods. Ja, det är så vi har lite flygplan och sånt. Det är bara en kul grej. Det är inget jätteviktigt alls. Det är ingenting vi kommer att lägga ner tid och själ på. Men det kan vara en kul grej. Ja, jo, på ett sätt och vis kommer vi det. Fast det kanske är lite spoil. Ja, nej. Glöm det. Nej, glöm det. Jag vill inte spoila. Nej. Ni får ju vänta lite och se i serierna. Wand of Lightning, hur ser man det då? Ja, men det är. Men man kan inte se hur man får ofta allt, nej. Nej, men det är Formcraft. Så det forskar man fram och sedan kan man kolla på det. Forska. Åh, det är snart dag. Det är dag. Åh, det är en skeleton där ute, så. Gud, han var smal. De brukar, alltså i den här texturen så var han väldigt sådär benig. Ja. Vad är det, är detta 32 eller? Eller är det. Nej, 64. Oh, och där var en krepe. 64. Han får inte smälla vår ingång. Nej, jag dör snart. Ja, men jag har fullt liv. Jag kan vi måste ut och nacka några få och kor. För vi har lite akut på både mat och sängar. Nej, jag tar dem. Ingen fara. Du är the hero today. Oh ja. Oh shit. Jag kommer dö. Det här var tråkigt. Men det är ett bevis på att vi spanade här förresten. Vad spanade du? I spawn. Ifall de inte trodde ja, att ja, vi. Ja, där borta spanade. Ja. Men fixar du det här? Ja, herregud, jag slår dem. Ja, jag kommer dö. Igen. Alltså vad idiotiskt de. Kan jag fly eller? Kolla åt sidan. Men skojar. Alltså det här var sån här han one shot där killen. Ja. Ska vi hoppa på honom? Vi kan slå. Hoppa på honom. Ja. Exakt det ska jag. Samtidigt. Yes, 1 2 rush. 2 3. Wow. Are you killing me? Kolla om du kan. Så när jag har plockat upp ett svärd. Ja, jag med. Fan, vad han tar du? Kan du tänka, jag dör annars. No, nej. Alltså det är så jävla. Sicken start. Det är hard alltså. Ja, men jag visste inte att de skulle skada så mycket. Ja, men det är hard. Nej. Vad är det för kyckling du efter dig? Oj, jag kommer dö. Det är ingen idé, jag kommer dö ändå. Jag måste springa runt så jag kommer åt den skeleton killen. Alltså. Bästa starten. Kom nu. Någonsin. Got him. Fick den. He's dead man. Jag ser att du gillar att plocka upp alla grejer här.
Det var bara att plocka. Ja, ta resten så upp uppe. Jäklar vad skit av det. Ja, jag fick upp ett svärd. Super. Jag du glömde TNT till. Nej, shit. Men jag tog ju inte alltid. Kolla så att du inte missar något. Jag måste ta några kor här. Kan du leta få eller någonting? Ja, men... För ni som undrar, vi kommer nog inte stanna här kanske så länge till. Så ingenting att vi dödar djuren här, för vi kommer nog inte farma dem här. Nej. Men det är ett temporärt ställe. Vi måste styra upp början först. Ja, precis. Det är beginning of the serie. Men ska vi ta runda av kanske? Men så är det dags nu. Ja, det är dags nu. det är så. Ja, det är så. Ja, så ni vet, vi kommer att styra upp massa efter grejer. Vi har lagt in extra mods för er skull. Det kommer att bli extremt, så ni får inte missa nästa avsnitt eller framtida. Nej, precis. Jag vill tillägga att har ni något roligt mod ni kanske vill att vi kan lägga till, så kan ni skriva det i kommentarerna så ska vi ta en titt på det. Så, men ni får det så gött helt enkelt. Ja. Hej då. Hej hej.